Velkommen. Takk så hjertelig. Du er jo egentlig en veldig bra sjåfør, har jeg forstått. Ja. Du er glad i å kjøre bil. Ja. Hender det at du tar tunnelbanen? Det har jeg ikke gjort, nei. På veldig lenge. Sen 83. 83? Ja, det er helt crazy egentlig. I New York og London har jeg gjort det. Du, Carola, du er jo her for, som min gjest i kveld, men du skal også stå på scenen. Ja. Med nytt materiale, med julmusikk. Ja. Det er jo litt tidlig på året for julmusikk, eller? Nei, men ikke så her rundt allhelgona, tycker jeg. Og det börjar bli mørkt og man vil tända ljusen. Og mange som elsker julmusikken. Det var det at jeg tenkte, hur skal jeg kunne toppa på et sätt min platte med Jul i Betlehem? Mm. Eftersom jeg var der. Men nu har jeg kommet tillbaka til själen, tycker jeg. Liksom lite folkmusik, svensk nya låtar och blandat med våra favoriter. Din egen barndomsjul var, jeg har forstått at du hadde en pappa som var rett opptatt av julegranen, det var viktig for han. Ja, eller ikke, kan man jo si, for at han var jo sånn at han var ganske busig på et skjønt sett. Han hadde humor, så at når han kom til granforsäljaren så kunne han fråga efter den fulaste granen. Har du en riktig risig gran? Ursäkta? Nej, men du vet så här att... Den som aldrig blir sålt. Exakt, va? Skulle jag kunna få ta hand om den? Du vet, så han tyckte om reaktionerna och se folks reaktioner när man kommer med precis det motsatta än vad de förväntar sig. Så att han kom ju hem då med väldigt konstiga granar. Och jag och min syster, vi tyckte inte det där var lika roligt som han, eftersom vi var ju inte alltid med på den här då försäljningsdealen, så att säga. Och oftast han fick ju dem gratis för de var så pass dåliga då. Så att det var väl en gång jag bara kände, nej, det här var inte kul längre. Då fick han åka och byta. Ja. Men du, så detta är inte en tradition du själv har fortsatt? Icke. Förra julen var ganska speciell för dig, för då hade du också, så vitt jag har förstått, 10 flyktninger boende i ditt eget hus. Mm-hmm. Og de hadde bodd der noen måneder? Ja. Hvordan var dette organisert? Altså, det var ikke organisert. Kjærlighetsorganisert. Ja. Altså, bakgrunnen var jo at du reiste til KOS for å hjelpe til i det som hendte og hender i Middelhavet. Og så kommer du hjem, og så vil du åpne ditt hjem. Precis. Og det var 10 mennesker. Hvordan, jeg bare tenker sånn, har du så mange soverom? Eller hvor stort hus har du, liksom? Ja, precis. Nei da, jeg kjøpte madrasser, og sen så... Altså, vi er jo ikke så himla breda, vi mennesker. Vi får plass på ganske liten yta. Så at, jeg mener, jeg lærte jo kjenne damer från Uganda nere på KOS och som tog sig upp till Sverige. Så att när de ringde mig och sa att de var i Stockholm och välbehållna, några var faktiskt skadade på vägen och så vidare, så kände jag bara att jag kunde inte låta dem åka till något läger och sen att de hamnade någonstans där jag inte heller kunde få rå om dem och egentligen se hur det ska gå för dem. Men det blev ju då att de stannade kvar. Och det var underbart. Jag älskar det. Vi är kollektiv. Ja, för det var ju lite sånt tillsammansliv detta då. Ja, men verkligen. Och sen lärde jag känna även 5 män från Iran. Och många, många fler. Men det var de jag verkligen fick stark kontakt med. Så de som kom upp till Stockholm då, de vill jag helt enkelt erbjuda. Vi börjar med att komma hem till mig och sen så ser vi hur vi tar det vidare. För att alltså de har ju levt, det var väldigt traumatiskt. Så var det. Och, men du, jag blir bara nyfiken. Ja. För att, alltså, sov de på, hade du någon på ditt rum? Eller var det liksom ditt rum för sig? Alltså, var det gästrum eller hur gjorde du? Jag är då ett vanligt hem i Bromma i Stockholm. Och det började med att jag lät 2 utan tjejerna bo i mitt rum och i mitt sovrum då. Men det var ju där som sen jag och Zoe brukar sova, så att jag kände också... Som är din dotter? Ja, precis. Hon är 7? Hon är 7 år. Okay. Och sen så var det några utan tjejerna som bodde i hennes rum och då blev det lite så här, oj, då ruckade jag lite
på hennes rutiner utan att jag hade frågat henne. Du hade inte sagt gett besked att det kommer jo, i... att de kommer så. Men just det här med att, liksom, att sova och sådär. För mig var det grönt om de sov i min säng men, och i hennes rum. Men ja, jag glömde helt enkelt att fråga. Så då så märkte jag på henne att hon gillade inte det så mycket. Så då bad jag om ursäkt och frågade om hon ville ha sitt rum för sig själv. Och det önskade hon gärna tills hon fick bjuda in en av tjejen också som hon kom nära. Och på den resan var det lite grann att vi, innan man liksom har hittat sin plats i ett hem också. Och att de fick känna, nu landar vi här. Här är nyckeln. Jag åker på julturné, gjorde jag ju då också. Där hand om huset. Killen ville ha någonting att göra. Så det var lite extra träd som åkte ner där i skogen. Vad kunde det vara konflikter om, visst det var något? Efter ett tag så berättade de för mig, för först så höll de liksom masken att allt var fint så. Men sen så är det klart så var det ju då att de åt lite olika mängd och sådär. Nej men alltså relativt, det gick väldigt bra ändå, måste jag säga. Så att, Siden sist vi mötte så är ju en annan ting som har hänt i ditt liv är ju att du lever i ett officiellt förhållande. Alltså du har en man som heter Jimmy. Officiellt förhållande. Ni är särbor, va? Ja, vi bor inte tillsammans. Är han lika engagerad i det där? Och, nej, han som... visste knappt att jag åkte. Då du drog ner till Kos? Ja. Ja, precis. Men vad tyckte han om att få liksom 10 flyktingar? Nej, han undrade hur länge de skulle stanna. Han frågade alla de här vanliga liksom, svenska frågorna. Eller du vet så. Och jag sa att, I don't know, honey. Vi tar en dag i taget. Och sen så till Migrationsverket, åka, köra så här. Alltså allting beror på, vad har vi tid med eller vad har vi inte tid med? Har vi råd att inte engagera oss i människor? Vad gör det med våra hjärtan? Alltså... Men var detta argumenter som Jimmy köpte, eller? Han lyssnade. Han köpte inte allt. Så att jag har respekt för liksom att man tycker olika i de här situationerna. Absolut. Så men då måste man också... Ja, jag vill ju uppmuntra alla att egentligen känna att det är någonting som bör vara naturligt. Mer så. Och också inte vara rädd. Men nu hade jag ju träffat de här människorna där och fick förtroende. Och sen så får man också ta den risken att om det är någonting som händer eller att det tar tid, att det får vara lite bökigt. Vem säger att livet ska vara så himla lätt? Ja, men det är lätt att säga. När du är särbo så funkar det. Precis. Nej, och sen så ska jag också säga det att till min fördel som sångerska så har jag den tiden att jag liksom... lite mer flexibel. Jag behöver inte gå då till jobbet 9-5. Och sen så kunde jag ta med mig Zoe med barnflickan också ner till Kos. Alltså, och då gick hon inte i skolan. Nu är det skolplikt. Så det är lite andra saker. Men jag är sugen på att sätta på mig liksom hjälmen och egentligen göra mer. Så. Men det får vi ta i nästa program. Du, jag må fråga dig. Jag nämnde Jimmy. Han är ju, så vitt jag förstått, basist. Hur mötte du honom? Hur? Ja, jag mötte honom faktiskt på en spelning. Vi hade känt varandra sedan tidigare. Okej. Okay. Ja. Och då sa klick, bara så? Inte riktigt där och då. Men det var någon väninna som hade tipsat mig om honom, om att han var singel. Men det var inte därför jag var där. Det säger jag alltid. Ja, precis. Det var mina väninnor som skulle fira mig. Vad var det, 48 eller 49 eller någonting. Så. Men då så sa jag, just det, förresten var det någon som tyckte vi skulle bli ihop. Ja, det kan vi väl, sa han. Men det var inte så vi blev ihop. Det var det gällde. Den skulle du ju kört med, Fredrik. Nej, det var verkligen inte det hela. Men det som är lite morsomt är ju faktiskt det att... Jo, jag vet. Han är det
Jo, det är sant. Jag har inte varit ihop med någon så länge som Annie. Men det är jättemånga som tror att typ att jag menar att vi är förlovade, nu ska vi gå och gifta oss. Och, ja. Men, ja, och alla hejar. Och det är fantastiskt. Men tänker du fri? Men, nej, jag... Va? Tänker du fri? Alltså, det är ju fantastiskt och med kärleken. Och jag känner... Nej, men jag känner så här att... Det blir väldigt spännande att se. Jag kommer nog inte göra det. Jag hann vänta på tills jag är klar. Så. Vad spännande. Ja, det är det. Men... Lycka till, Jimmy. Ja. Det är allt du har. Inget att vänta på nu. Ska vi fira ni jul ihop? Ja. Nu i år? Ja. Vad är planen? Det blir 20 stycken flyktingar. Nej, bara skojar. Inte. Vad är planen? Alltså, våra planer den här julen, det blir att fira min dröm som äntligen blivit sann. Vet du vad det är? Nej. Det är att få inreda mitt hus i Sydafrika. Och där ska vi fira jul. Du har köpt ett hus i Sydafrika? Som är Zoes hemland. Ja, och det känns för mig som att en pusselbit verkligen landar. Okej. Ja. En liten cottage där och så. Och sen får vi se vad livet tar mig någonstans. Men det har jag haft i mitt hjärta sedan begynnelsen av 90-talet då. Så att jag är otroligt lycklig. Du är välkommen dit. Vi får se vad... Kan jag ta med mig? Ja, men du har uppenbart mycket plats i ditt hjärta om vi kan. Ja, men verkligen. Det är ett land att upptäcka. Carola, tack för att du är här.